Vi ska nu ta oss upp till Sveriges Radio P4 där vi ska nu gå ut i live och efterlysa folk. Yes! Hej. Välkomna! Lisbeth, tack! Får jag bara fråga en sak då? I våran telefon här så ligger en text som bild som vi vill ha utskrivna. Nu gör du massa saker som du inte har en aning om. De där telefonerna vet jag. Ja men skit du. Nej! Jag vill göra det där och då gör jag det. Kommer någon här? Ska ni inte komma in till tid nu? Då är vi här i Sveriges Radio och ska snart ut på live. I 7 veckor så har Christer och Lisbeth kunnat med 33 städer. Jag säger hej och välkomna. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, ni kan alltså göra en reklamfilm. Vad är det ni behöver för att kunna göra den här reklamfilmen? Vi har tänkt oss att vi ska befinna oss på Ekängens friidrottsarena, tror jag det heter. Mm. Och nu vet jag att det här går ut och vi kommer få jagarna komma dit. Men vi ska försöka göra det här så snabbt som möjligt. Så vi tänker oss att vi behöver ha en flagga där det står mål eller finish på. Vi behöver ha folk som sagt grönklädda. Sen efterlyser jag musiker, ja, framförallt trumslagare som kan stå och köra någonting när vi springer in där. Det är vad vi behöver hjälp med. Och ni behöver det här nu kan man säga. Alla de här ska komma till friidrottsarenan Ekängen i Eskilstuna. Trumslagare, en taxichaufför och grönklädda personer. Ja. Och så rösta grönt på lördag. Tack. Hej då. 12:30. All right. I'm on it.